ut lite med armbågarna bara. Nej, Jocke, Lina först. Jag vill försöka själv. Ja, vi ska kalla dig Lina. Ja, han är uppe redan, Ulla. Öppnade aldrig linan. Troka fast i linan. Ja. Kroka fast karbinhaken på linan. Är fast? Nej. Kroka linan. Vänta ett tag. Vi väntar tills du säger till. Ett ögonblick. Ingen fara. Är det okej, Jocke? Nej. Nej. Vi väntar tills du säger till. Klart. Ett tag. Tänk att jag har så svårt. Nu var ju...